Ja, vi ska skriva de här bråken i decimalform. De är bråk, vi ska till decimaler. Och vi har bråken en halv, en tredjedel, en fjärdedel, en femtedel och en sjättedel att titta på. Och om vi måste så ska vi också avrunda till två decimaler. Och det måste vi göra om vi inte får vårt svar exakt. Vi får se vad som händer. Vi börjar med en halv. Och jag försöker alltid, om det går, att förlänga mitt bråk så att jag får antingen 10, 100, 1000, 10 000 och så vidare i min nämnare. Det blir enklare då. Och om vi tittar på bråket en halv så går ju det att förlänga så att jag får tiondelar istället genom att multiplicera med 5 i både täljare och nämnare. För 2 gånger 5 är 10. Så det gör vi. Och jag ser att 1 gånger 5 är 5, så jag har exakt 5 stycken tiondelar. Det är samma sak. Och 5 tiondelar decimalt, ja, det var ju precis vad vi menade med det här. Första positionen efter kommatecknet sa ju hur många tiondelar har vi? Och vi har 5 stycken. Så en halv är exakt 0,5 decimalt. Okej, vi tittar på nästa bråk som är en tredjedel. Och här går det inte att få nämnaren att bli exakt 10 eller 100 eller 1000 eller 10 000 eller någonting annat. För det finns inget heltal jag kan multiplicera 3 med för att komma upp i något av de här talen. Så jag tar och utför den här divisionen istället. Det skulle man kunna göra med min räknare, men ibland får man ju inte det. Det visar sig snart varför jag skriver ett kommatecken där. Men 3 går ju ett 0 gånger. Och 0 gånger 3 är 0. Jag får en rest på 1. Det saknas 1 för att komma upp i 1. Då skriver jag den här resten ovanför en komma 0 här. För 1 och 1,0, det är ju samma sak. Nu kollar vi hur många gånger går 3 i 10. Jo, 3 gånger. Men 3 gånger 3 är 9. Jag har fortfarande en rest på 1. Jag skriver den över en nolla till. Och vi gör samma sak igen. 3 går 3 gånger i 10. Men jag får fortfarande en rest på 1. Det blir 3 till. Och sen skulle det bli en 3 till. Och en 3 till. Och en 3 till. Det skulle aldrig ta slut. Så en tredjedel skulle vara 0,333333333333. Det tar aldrig slut. Så decimalt går det inte att skriva exakt. Men vi kan skriva att en tredjedel är ungefär lika med det. Och det är vad jag menar med det här krulliga lika med-tecknet. Det är ungefär lika med 0,33 avrundat till 2 decimaler. 0,33. För att avrunda till 2 decimaler måste vi titta på den tredje decimalen. Om den tredje decimalen är under 5, då behåller vi den andra decimalen som den är. Men är decimalen, tredje decimalen 5 eller högre, då skulle vi behövt avrunda uppåt. Vi får ni se det i ett annat exempel här senare. Så en tredjedel är ungefär 0,33. En fjärdedel då. En fjärdedel. Ja, här så skulle jag kunna göra om det till hundradelar. Det finns inget heltal jag kan multiplicera 4 med så att jag får tiondelar. Men jag kan multiplicera 4 med 25 så blir det 100. Och så jag förlänger hela mitt bråk med 25. Jag ser att jag har 25 hundradelar. Men 25 hundradelar, det är detsamma som att jag skriver 0,25. Det är samma sak som 2 tiondelar plus 5 hundradelar. Så en fjärdedel är 0,25. Okej. Vi går vidare med en femtedel. En femtedel. Ja, det här kan jag få till tiondelar. Det vet jag. För att jag kan förlänga med 2. Så får jag tiondelar istället. Och jag får till och med 2 stycken tiondelar. Så vi ska ha en tvåa i tiondelspositionen. Så en femtedel är exakt 0,2. Då hade vi bara en sjättedel kvar här. Och här finns det inte heller något tal som ett heltal jag kan multiplicera 6 med för att komma upp i exakt 10, 100, 1000, 10 000, 100 000 eller vad som helst. Det finns inte. Så jag gör som jag gjorde med trean där, att jag
beräkna den här divisionen. Och 6 står i 1, 0 gånger, så kommer det vara 0, någonting. Så jag fyller på redan här med några nollor. Och 0 gånger 6 är 0, så vi saknar 1. Får komma upp i den ettan. Hur många gånger går 6 i 10? Jo, en gång. Men 1 gånger 6 är bara 6, så vi saknar 4. Vi får en rest på 4 här. Hur många gånger går 6 i 40 då? Jo, 6 gånger. 6 gånger 6 är 36. Men då får vi fortfarande en rest på 4 för att komma upp i 40. Ja, vi fortsätter. Hur många gånger går 6 i 40? Fortfarande 6 gånger. Och här skulle vi också behöva göra det här i all oändlighet. Att vi skulle kunna fylla på med oändligt många sexor. Det tar aldrig slut. Och en sjättedel då, det går inte att skriva exakt i decimalform. Precis som en tredjedel inte gick att skriva exakt. Så en sjättedel är ungefär lika med 0,17. Om vi avrundar till 2 decimaler. För vi tittar på tredje decimalen. Vi såg att den var större än 5, vilket gör att vi ska höja upp den andra decimalen ett steg. Håller den upp den till 17. Så, och de här bråken, de är bra att komma ihåg vad deras värde är i decimalform. Att en halv är samma sak som 0,5 och att en tredjedel är ungefär lika mycket som 0,33. Men en fjärdedel är exakt 0,25 och en femtedel är exakt 0,2 och en sjättedel är ungefär lika med 0,17. De är bra att komma ihåg till framtiden.